Men tja, god dag. Jag har överlevt Annapurna Circle. Och jag är tillbaka i Kathmandu igen. Jag var i Pokhara några dagar. Men jag var väldigt trött, så jag har inte filmat sen jag däckade på sängen i förra videon. Men det har varit några härliga dagar. Träffade den där dansken som jag pratade med om lite video sen, som hade här, han hade varit med om något hemskt. Ja, det kan jag ju förtälja lite, tror jag, mer i nästa video. Så kommer man handla om min sammanfattning, vad det kostar och så i gårna Annapurna Circle. Det här är mer en video, en frågestundsvideo helt enkelt. Jag svarar på era frågor, mina följares frågor, om man säger så. Så fråga nummer ett är ju lite, vem är jag? Var kommer jag ifrån? Ja, var kommer jag ifrån? Jag kommer från Skövde från början. Men jag har inte bott där på många år nu. Så nu hyr jag ut min lägenhet i Göteborg. I Göteborg bor jag, har jag min bas nu för tillfället. Ja, men nu är vi på något som heter The Monkey Temple i Kathmandu. Det är väldigt, väldigt nice, väldigt populärt. Populärt med lokalbefolkningen också. Nästa fråga kanske är intressant. Är jag singel? Nu kommer det. Ja, det är jag. Jag är ungkar, ja. Så ensam, inte ensamstående, ungkar är jag. Det var fråga nummer två. Fråga nummer tre, vart kommer min inkomst ifrån? Vad jobbar jag med? Ja, jag jobbar inte med något just nu. Just nu så spenderar jag sparade pengar, skulle jag säga. Sparkontot börjar tryna. Så jag är på väg tillbaka mot Sverige igen. Som jag sa, tror jag Sara gjorde, sa jag i förra videon som connectade med den här lite. Har jag någon framtid på YouTube? Där så. Den videon nu connectar med den här, även om jag är i två helt olika länder. Så. Ja. Vad har vi mer då? Ja. Vad är det mer vi ska gå igenom? Vi får kolla på det här. Jag återkommer när jag har ett bra svar på en fråga ni har ställt. Men i alla fall, här har vi The Monkey Temple. Ja, då har vi nästa fråga. Hittar jag en fråga. Om jag ångrar något ställe jag har besökt. På denna resan som jag har gjort nu. Nej. Jag ångrar inget ställe jag har varit på. Jag ångrar mer ställen jag inte har varit på. Till exempel om man är i ett land. Till Laos. Är man i ett land så har man rest igenom hela landet egentligen. Och så kommer man på i slutet av resan. Man kan ju såklart åka tillbaka uppåt, men orkar man det? Då tänker man, fan alltså, jag skulle åkt dit också. Det skulle varit riktigt nice att åka till. Men nej. Så jag ångrar faktiskt inget land som jag åkt till på denna resan. Nästa land som jag åker till är ju land 70. Och jag kan säga att det är nog inget land av de här länderna som jag ångrar att jag åkt till. Skulle jag säga. Nej. Kanske något land jag aldrig skulle åka tillbaka till är nog Egypten. Skulle jag aldrig åka tillbaka till. Det är nog min sämsta resupplevelse. Och det var en charter. Men det kan vi ta i något senare tillfälle när jag inte är på resande fot och ta mer den storyn. Men Egypten är väl det landet som jag
inte skulle åka tillbaka till. Annars finns det nog inga länder som jag inte skulle så här. Om jag hade all tid i världen, alla pengar i världen, skulle jag avvisa. Jag kan åka tillbaka dit. Men sen var det bästa och sämsta landet på denna resan. Det blir nästan lite samma svar här. Jag har inget så här. Bästa landet. Ja, alltså Vietnam var ju väldigt bra. Det var ju för att det var väldigt mycket olika saker man gjorde. Hur skulle jag säga. Men man skulle säga, det land som har överraskat mig mest, skulle nog säga det är Nepal. Jag vet inte vad jag hade för bild om Nepal innan. Jag trodde det skulle vara mer lik Indien och så, men nej, Nepal är nog ett land som har, jag kanske inte hört i fråga, men det är i alla fall ett land som har varit, som jag har fått positiva vibbar ifrån. Som jag inte, jag vet inte. Ja, men Nepal. Vietnam, Nepal, ja. Men jag har, alltså alla länder på den här resan, Sri Lanka, Indien, Bangladesh, Thailand, Kambodja, Vietnam, Laos. Alla de länderna, jag har gillat de länderna, men av olika anledningar. Ja, nej, så jag har inget sämsta land på denna resan. Jag har olika länder på denna resan. Olika upplevelser såklart. Alla länder är ju unika på sitt sätt. Ja, nu ska vi se vad vi har i frågeprotokollet härnäst. Så vi ses i nästa segment. Nästa fråga. Sämsta och bästa maten. Har jag ätit. Eller den äckligaste maten jag ätit. Ja, det äckligaste jag ätit. Så jag är en sån person som kan äta ganska mycket av allt. Så med den här resan. Asien har ju ganska god mat. Skulle jag säga. Det jag tröttnar på. Som ni... Ni kommer att se att jag, om ni har sett Annapurna-serien, så äter jag väldigt mycket potatis i början av serien. Jag tycker det är, åh vad gott det är! Oj vad gott det är med potatis. Men typ, tror jag efter tredje eller fjärde videon så slutar jag äta den här potatisen. För att det var nog till slut blev det äckliga, så jag käkade på den här resan. Jag var nästan på att spy ett tag utav den här potatisen. Så det var att det kändes bra i början, men så blev det äckligt om man käkar för mycket av det. Men annars, nej, jag har inte ätit något där. Det är riktigt äckligt annars på denna resan. Nej, sen har jag ju ibland hållit mig till ganska mycket västerländskt mat, måste jag säga. Om jag har känt att, nej, det här var ingenting för mig. Då har det blivit, Bangladesh var lite så. Det var mer att maten var nog okej, men jag var jävligt rädd för att bli magsjuk där. Så jag käkade, om ni har sett de videosarna, så käkade jag väldigt mycket västerländsk mat. Och det är väl, ja, det är väl lite fekt kanske, men jag gillar inte att må dåligt. Det är verkligen inte kräkas och spy och bajsa, vad fan det är. Man kan få ut av vissa maträtter. Så det var väl mer att jag var lite ängslig för att bli sjuk i Bangladesh. Annars tror jag maten var nog helt okej. Kommer knappt, det var länge sedan jag var där, så kommer knappt ihåg att börja käka för lokalmat. Jag vet att jag drack lite chai eller vad. Sen käkade jag ju på, jag bodde lite finare där, så man käkar ju, ja, lite upscale. Men ja, men indisk mat var väldigt bra. Nepals mat var väldigt bra. Dal bhat är oerhört gott, måste jag säga. Vad ska vi mer? Ja, det bästa är ju såklart de färska vietnamesiska vårrullar. Det är nog det bästa jag käkar på resan, tror jag. Skulle jag säga. Helt klart det bästa. Det vietnamesiska färska vårrullar.
sjukt gott. Sjukt gott skulle jag säga det där. Så det äckligaste. Jag får nog åka till andra länder för att uppleva det äckligaste tror jag. Det var, ja. Var tyssat gott med mesta av, ska jag säga. Beror lite på vad man gillar också, väl. Ja. Ja, jag kan inte komma på något äckligt annars. Men det bästa är ju den här färska vitaminska vårrullar. För man får göra grejer lite med det själv också. Ja, vad ska vi säga? Ja. Men vi ses i nästa fråga. Ja, nästa fråga. Såg ni hunden där eller? Det känns som att det var nästan mer hundtempel än avtempel. Men nästa fråga. Det billigaste boendet på denna resan? Ja, det kan jag förklara för er. Det billigaste boendet på denna resa. Hello. Hello. Ja, det billigaste boendet på denna resan är helt klart Kathmandu. Om ni såg första videon från Kathmandu när jag åker på, flyger från Bangkok till Kathmandu. Och så kommer jag till ett vandrarhem. Det vandrarhemmet kostar 30 kronor per natt. Ingen frukost dock. Men 30 kronor per natt. Det är nog det billigaste. Men det är ganska billigt överlag. Typ det är väl Thailand såklart vart det dyraste. Och Vietnam har nog varit det dyraste. Och Bangladesh, för det fanns inga vandrar. Men annars har det varit ganska överkomligt. De flesta ställena. Sri Lanka skulle jag säga. Skulle man varit och två stycken i Sri Lanka. Då skulle det varit det billigaste. För där oftast betalar man ju per rum. Och då kan man kanske betala 50 spänn per rum. Och är man två stycken så är det ju väldigt billigt. Så Sri Lanka är också var väldigt billigt. Jag tror ändå mitt första boende i Sri Lanka. Kommer dock inte ihåg vad det heter nu, men jag kan länka videon till det. Kommer dock inte, det är ju typ, det är nästan ett halvår sedan jag var där. Och det var snorbilligt också. Och det kostar ju. Det kostar, men då var det med frukost då. Privatrum. Då, det tror jag kostar 50 kronor. Eller 40-50 kronor. Och det är ju nästan. Det är nog, det slår ju nästan det här i Kathmandu när jag tänker efter. Om ni, ja, det är nästan första videon från. Första eller andra videon från. Sri Lanka och ja. Jag tror om det överlag det billigaste är ju det billigaste landet jag varit i på denna resan är Nepal. Jag har inte gjort av med några pengar här någonstans. Och det kommer ni få se i när jag sammanfattar Annapurna Circle. Det gör jag ju i förmodligen in, ja, det blir nästa video. Ja, det blir nästa video. Vad jag tyckte om det så, men över till nästa fråga. Umgås jag med några när jag inte filmar? Är väl både ja och nej skulle jag säga på det. Jag reser ju själv. Så jag umgås ju inte vardagligen med några folk. Men som sagt, jag träffar folk jag umgås med. I Vietnam så umgick jag med en tysk. Som jag blev ganska nära. Så han umgicks jag ganska mycket med. För det var jag. Den där danska jag pratade om. Han umgicks med. Så ja, jag umgås ju med folk utanför kameran. Ganska mycket faktiskt. På vandrarhem och så. Man träffar mycket folk runt om. Men kanske skulle säga 50-50. För ibland tar det väldigt lång tid att göra de här videosarna. Så då blir det ju att man. Jag får bara sitta och fokusera på klipp ihop videos här. För det tar sin lilla tid att få ihop sina videos här. Och ett tag så publicerar du varje dag. Och då
när man gjorde de videorna, då var man inte social, ska jag säga. Men annars, ja, jag umgås med folk. Med andra resenärer när jag inte filmar, såklart. No, no, thank you. No, thank you. I have water. Ja. Så mitt svar på den frågan, både ja och nej. Vissa tider umgås jag inte med några alls. Ibland umgås jag väldigt mycket med folk. Det kommer och går, det är väl som alltid i livet. Det är samma hemma. Ibland umgås man ju konstant med människor. Och ibland umgås man, vill man bara vara för sig själv. Beror lite på vad man är för person. Jag har ju både den introverta sidan och den extroverta sidan. Så är ju lite av både och. Ibland så tar den introverta sidan över. Och då vill jag bara vara själv. Och ibland är den extroverta sidan. Då vill man umgås med människor. Men det är, ja, jag vet inte. Så är jag. Men nu kommer sista frågan. Amazing monkey. Where are you from? Sweden. Sweden. Ja. Sista frågan som jag har fått utav er. Då är det, jag följer några andra kanaler på YouTube. Ja, det är klart jag gör det. Man är ju lite verkligen fastnat i YouTube-träsket, kan jag säga. Så ja, jag kollar på någon som jag tycker är väldigt bra. Simon Wilson. Han har jag kollat på väldigt länge. Han har ju några år och kollat på honom. Sen finns det en som heter Eva Sobeck. Tyckte om hennes videos här förut. Nu har det blivit lite för mycket Outback och... ja, vet inte. Men henne har jag också kollat på i väldigt många år. Sen... en engelsk som heter Backpacking Banana. Hon gör också väldigt bra videos här. Men och sen så ett tag var jag väldigt inne på vanlife. Så jag kollade nästan på allt som fanns på vanlife. Men annars så följer jag. Det är inte många svenska, alltså om man håller sig till resevloggar. Så är det inte många svenskar jag följer. Jag vet inte. De flesta svenskarna jag har sett på, de är ju... Ja, det är vanlife egentligen. Eller så har det varit... ja. Så tyvärr. Men sen finns det ju såklart kolla på sånt som inte har med resor att göra. Så matkoma brukar jag kolla på. Sen så brukar jag kolla på det skånska arga män, tror de heter, eller gubbar, men de heter Tim och Danny, tror de heter. De åkte Vasaloppet för ett tag sedan. De kollar jag på ibland också. De kör lite så här sunkak runder och sånt. De kollar jag på. Sen kollar jag, ja, mycket matrelaterat blir det också. Vad heter han? Beard versus Food eller något. Han har börjat kolla på sista tiden. Han äter ju, han kan äta. Ja. Ja, det är väl typ det är en liten sammanfattning vad jag kollar på. Jag kollar på ganska mycket olika, men det är väl det jag kollar mest på, skulle jag säga. Men har ni några svenska YouTubers som kör på, ja, så kör kanske liknande som jag gör. Om det finns något. Någon som försöker göra ganska enkelt. Så får ni gärna kommentera och rekommendera. Jag har inte hittat några som, eller ja, klart, som man har fastnat med. Men det är inte lätt.
Det tar ju lång tid att fastna för en ibland. Men vissa går väldigt fort. Ja, det var väl egentligen det. Ja, det var egentligen den här frågestunden. Och nästa video, då blir det min upplevelse av, eller vad jag tyckte om Annapurna Circle. Och vad det har kostat mig. Och då kommer jag avslöja mitt nästa resmål också. Vad blir min nästa destination? Det får ni se i nästa video. Kommer jag avslöja i slutet efter jag har pratat om min upplevelse av Annapurna Circle. Det blir nog mer, jag sitter nog på ett café och bara pratar och berättar om, ja, berätta vad det kostar. Ja, det bästa. Lite tips kanske. Om man blir sugen på att göra det. Ja, så vi ses. Vi ser, jag tror den här kommer att spelas in i Kathmandu också. Så vi ses i Kathmandu nästa gång. Men då pratar vi om Annapurna Circle. Så, ha det bra! Jag heter Simne. How are you? You need taxi? No, thank you. Hi.